Nu presentation. Svedberg först och så ska vi ta backarna och sen kommer då superkedjan. JVM 93, då gjorde de 69 poäng tillsammans, de där tre herrarna. Timander presenteras och då är det dags för de tre stora då. 16 år sedan de spelade tillsammans. Vilken känsla, håll med om det. Och oerhört stort här i Örnsköldsvik, i hela Hockeysverige förstås. Det som nu ska hända när de här tre herrarna finns på isen. Det här är domaren Thomas.